Två tips om livet varje dag. 1. Var tacksam för utmaningar. Utmaningar kan vara möjligheter till tillväxt och lärande. Var tacksam för dem och se dem som en del av din personliga utveckling. Att vara tacksam för utmaningar och se dem som en del av ens personliga utveckling är en viktig attityd som kan hjälpa oss att hantera och övervinna svårigheter i livet. Utmaningar är en naturlig del av livet och vi står inför dem i olika former och i olika skeden av våra liv. Två, uttryck kärlek, visa dina nära och kära att du älskar dem och uppskattar dem regelbundet. Att uttrycka kärlek och visa uppskattning för våra nära och kära är avgörande för att bygga och upprätthålla starka och hälsosamma relationer. Det är viktigt att inte ta våra relationer för givet och istället aktivt visa kärlek och uppskattning för att stärka banden med våra nära och kära. Det finns många sätt att göra detta och det är viktigt att hitta sätt som fungerar bäst för varje individ och relation.